...avtalet TTIP avslutad. Kammaren debatterar då svaret från statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, på interpellation 79 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, Utökade taxikontroller och interpellation 158 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, Polisens användning av medel avsedda för kontroll av cabotagetransporter. Ordet går först till statsrådet Mikael Damberg. Varsågod! Tack, Fru talman! Thomas Morell har frågat mig om jag avser att ge polisen i uppdrag att utöka taxikontrollerna, exempelvis genom regleringsbrevet. Vidare har Thomas Morell frågat mig om jag känner till om de 100 miljoner kronor som Polismyndigheten fick och som var öronmärkta för att stävja otillåtet kapotage har använts till rätt, avsett ändamål och om jag vidtar några åtgärder. Mot bakgrund av att båda interpellation, av interpellationerna avser styrningen av Polismyndighetens verksamhet på trafikområdet besvaras de samlat. Interpellanten är väl medveten om betydelsen av Polismyndighetens kontroller av den tunga yrkestrafiken för att upprätthålla god trafiksäkerhet och sund konkurrens inom näringen och en god social situation för förarna. Kontrollerna är grundläggande i Polismyndighetens arbete med att förebygga, upptäcka och utreda brott. Polismyndigheten fick i regleringsbrevet 2017 uppdraget att vidareutveckla sitt arbete med kontroller av cabotagetransporter och flygande inspektioner av nyttofordon samt säkerställa att insatserna på dessa områden förbättras. De åtgärder som myndigheten vidtar med anledning av dessa uppdrag ska redovisas i årsredovisningen till och med 2020. I kravet på återrapportering ingår att föra ett resonemang kring vilka effekter åtgärderna bedöms ha lett till och, bedöma, och bedöms komma att leda till. Vi inväntar alltså en slutgiltig redovisning från Polismyndigheten gällande detta och jag ämnar inte föregripa den. Kontrollen av yrkestrafik, inklusive taxitrafik, är en prioriterad fråga. Det ska vara tryggt att åka taxi. Infrastrukturministern har sagt att regeringen inte kommer att tveka att skärpa lagstiftningen om det behövs. Regeringen har därför valt att se, där, där till valt att se över hur kontrollverksamheten av yrkestrafik på väg bedrivs. En särskild utredare ska lämna förslag på förbättrade åtgärder för att fler ska följa reglerna på området. Inte heller i detta fall vill jag gå händelserna i förväg. Jag har dock höga förväntningar och jag vet att utredningen för dialog med berörda myndigheter och intresseorganisationer, till exempel Svenska Taxiförbundet. Avslutningsvis vill jag understryka att regeringen kommer att fortsätta sitt hårda arbete för att bekämpa kriminaliteten i samhället och på våra vägar. I detta sammanhang är det avgörande att ha en tillgänglig polis, ett starkt rättsväsende samt en ändamålsenlig lagstiftning. Här utgör utbyggnaden av Polismyndigheten en central del, och regeringen genomför en historisk satsning på myndigheten. Vid utgången av juni passerade vi halvvägs till målet om 10 000 fler polisanställda, och ytterligare nära 3 000 polisstudenter är på väg ut i verksamheten de närmaste åren. Hur resurserna ska fördelas är en fråga för Polismyndigheten att besluta om genom sitt brottsförebyggande och brottsbekämpande arbete. Bidrar myndigheten också till att skapa förutsättningar för en konkurrensneutral yrkestrafik med rättvisa villkor? Tack Tack för det. och ordet ordet, till Thomas Tack mm, tack för för fru talman, Morell, Varsågod. svaret, statsrådet! Jag börjar med taxi då, i de här första minuterna. Att åka taxi ska vara tryggt. Man alltså ska kunna sätta sig i en taxi i den förvissningen om att jag kommer dit det är tänkt och det ska inte hända någonting på vägen med att jag blir förflyttad. Kruxet är ju det att vi har sett att det finns andra aktörer än de som lyder under de seriösa företagarna, alltså som i taxiförbundet ligger i Taxiförbundet. I det är sådana som inte redovisar inkomster till Skatteverket, bland annat. Man har gjort en utredning, och där ser man då att felprocenten i deras verksamhet har ökat till 63 procent. Hälften av transporterna följer inte regelverket, mer än hälften. Och det här är ju en marknad då som har fått fria tyglar, kan man säga, eftersom polisen kontrollerar ju väldigt lite taxi. Det var väldigt lite taxi i kontrollerna på den tiden jag jobbade ute. Man hade svårt att kunna bevisa om, om den som åkte, så att säga, åkte svart taxi eller om det var en, en schysst transport. Här behöver man se över lagstiftningen och kunna skärpa den på ett sådant sätt så att man verkligen kommer åt den som, som ägnar sig åt svarttaxi. Det här är ju ett elände för de som försöker bedriva en taxiverksamhet på sjysta villkor. De blir utkonkurrerade av de som är mindre nogräknade. falska handlingar, de har inte äkta taxikort och så vidare. De betalar inte skatter och avgifter och kan hålla priserna lägre. Så Taxibranschen har ju råkat ut för en dubbel smäll kan man säga, i den här situationen. Dels så har ju i princip kunderna försvunnit på grund av pandemin. Folk reser ju inte så mycket som det var tidigare. Även sjuktransporter och sådana här saker har ju minskat dramatiskt under den här pandemin. Och Det finns ju taxiföretag som har förlorat alltså mer än 90 procent av sin verksamhet. Den lilla skärva av arbete som finns kvar för de seriösa företagarna är det då andra aktörer inne och plockar, som inte har det att göra. De sköter sig inte, de betalar inte skatter, de har inte tillstånd och så vidare. kör svart. Inte sällan så är det människor med ett brottsligt förflutet som gör det här. Och jag tittar lite grann, som snabbast, nu, lite grann på nätet. Jag googlar på det här med, med, med brott så är det väldigt ofta att i samband med det man kallar för svarttaxi råkar främst kvinnor illa ut utav de här förarna. Då. De gör sig till sken av att de är taxiförare, men i själva verket har de en helt annan agenda. Det är bekymmersamt för de som ska åka taxi, för det gäller ju att ha förtroende för taxi som företeelse. Det är ett bekymmer för de som bedriver taxiverksamhet. Och ska göra det på schyssta villkor, betala skatter och avgifter betala en förare hans lön. Eller hennes lön. Här måste det komma in resurser som stöttar den seriösa näringen. Man kan inte tro att det här löser sig av sig självt, utan det måste till kontroller lagföra de som inte sköter sig. Se till att skatter och avgifter blir betalda! Det måste bli en förändring. Och de måste ju de seriösa företagen också känna ett stöd från samhället att man också går in och gör åtgärder mot de som kryper under lagstiftningen hela tiden. I första hand så kanske man inte behöver göra så jättestora förändringar i själva lagen, men man måste se till att få ett verktyg så man kan använda lagstiftningen för att komma åt de som fuskar. Det måste vara prio ett. Här har inte polisen de resurser som behövs. Och Det kan vara läge för regeringen att mer tydligt peka ut det i regleringsbrevet. Tack. Tack Tack för det. Mikael varsågod. Tack, fru talman! Jag vill börja med att instämma i det som Thomas Rell inledde med, att det ska vara tryggt att åka taxi och att de seriösa aktörerna måste få stöd av samhället. Och Vi måste bekämpa den här svarttaxiverksamheten som finns i Sverige, för den är både ofta mer osäker. Jag är inte säker på att alla som tar en svarttaxi är medveten om att de på det sättet också köper körningar av förare som saknar kanske saknar tillstånd, att det inte finns försäkringar, att man betalar och stödjer en olaglig verksamhet, att man kanske inte har utbildning för, för jobbet helt enkelt. Så Det finns ju de aspekterna också som jag tycker är viktigt att, att ändå upplysa människor om, att det finns de riskerna och den stödjande av brottslig verksamhet som man genomför. Men Det är precis som Morell säger. Det är ju inte helt enkelt att bevisa de här brotten. Det är ju lite av knepigheten i detta. Därför att Därför Om man ska bara komma åt via spaning till exempel så måste man komma ganska långt i spaningen. Man, nästan, man måste nästan kunna visa att kunden har betalat. för att ofta i kunden... I det här fallet inte benägen att hjälpa polisen i utredningsarbetet, vilket gör att det ställer väldigt höga krav på, på den typen av utredning om man ska gå hela vägen i den delen. Så Jag tror att det som är viktigt här det är att försöka hitta samverkan mellan olika myndigheter, för det är som Morell säger. De allra flesta som kör svarttaxi bryter ju också mot andra lagar, inte minst skattemässigt. Man betalar inte skatt, man, man tar in inkomster på andra sätt. Och det där tror jag är, vi har börjat jobba med det, men vi har också hela utredningen som vi inte behöver kommentera nu, med hela utredningen om yrkestrafik, hur kontrollverksamhet ska, ska gå till. Och där väntar vi ju på, på på också utredningens förslag om hur, hur effektiviserar man kontrollverksamheten på ett annat sätt. Men En sak som jag är lite hoppfull kring, för det här kan ju vara lite besviken över att det inte har hänt mer, Men mycket av det som har hänt när det gäller svarttaxiverksamhet är också kopplat till de här digitala plattformarna. Man tar det via, oavsett om det, är, om det är Uber, eller Bolt eller de här olika tjänsterna där man köper tjänster fast via de här plattformarna. Det sker ett ganska spännande EU-arbete just nu på skatteområdet, som vi hoppas att man kommer vidare på. Det är ändringar i direktivet om administrativt samarbete i fråga om beskattning. Det låter ju inte så sexigt och spännande, men förslaget innebär bland annat att operatörer av digitala plattformar som förmedlar personliga tjänster mellan säljare och köpare blir skyldiga att rapportera säljarna och deras inkomster till skattemyndigheten. Då blir bolag som Uber eller Bolt de blir alltså skyldiga de här plattformarna att lämna information till Skattemyndigheten om både chaufförerna och om deras intäkter. Förhandlingen av förslaget är inne i sitt slutskede just nu, men Sverige ser ju väldigt positivt på det här. och Regeringen stödjer det här arbetet, för att det skulle kunna förhindra skatteflykt och skatteundandrag och skadlig skattekonkurrens så att det är ett spännande förslag som också skulle kunna komma åt den här frågan från ett delvis annorlunda håll jag vill ändå berätta om det i kammaren nu att det är ett förslag som Sverige stödjer och som skulle kunna ha betydelse på lite sikt Tack för det, då går det ordet till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna, varsågod mm, Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, eh, statsrådet Ja, nu har vi tvungen att fortsätta rida med taxi fast det var egentligen kabotage att vi pratade om Det var ju spännande att statsrådet namngav de här plattformarna jag undvek att göra det själv, men nu är det sagt i alla fall. Och Det är ju där vi ser hur pass mycket fusk det är och att man undanhåller skatt och såna här saker. Det är ett gissen för den som ska försöka bidra till samhället genom att vara schysst och bedriva sitt företagande på de villkor som är. Se ser fram emot det här och hoppas verkligen att det leder någonstans. Om vi då växlar ämne. Så kommer vi till det här med kabotage. Kabotage är ju ett lite gottfullt ord, då, men det betyder att man, man utför en tillfällig inrikestransport i ett värdland. Det bygger på att man har ett tillstånd i sitt ursprungsland, var den nu befinner sig i Europa, och så har man ett gemenskapstillstånd. Och Då har man ju rätt att, att göra sina transporter inom hela gemenskapen. Och Kommer det då i fordon till Sverige med inkommande godstransport då, så ska det då... Först leverera godset sen till sin helhet. Det ska vara tomt på flaket. Sen har man rätt att göra tre transporter inom sju dagar. sen ska skjutsen ut igen. Det här har ju blivit ett ja, rena vilda västern. Man åker och far överallt, och man följer inte regelverket allt alls. Och man försöker dölja hur man tar sig in i Sverige och när man gjorde och såna här saker. Ibland hänvisar man till kombidirektivet och sådana här saker. Det har blivit väldigt stökigt på transportmarknaden i och med att inte det inte har varit någon kontroll att tala om. Då tillförde ju regeringen 100 miljoner till det här att öka kontrollerna av och De skulle då betalas ut med 25 miljoner om året i fyra år. Men polisen kan bara redovisa 2,6 miljoner av de och Det är ju en himmelsvis skillnad. var tog resten av pengarna vägen? Jag pratade ju med gamla kollegor, och de sa om det att jo, visst, det var en utbildning och det var ungefär 400 personer som deltog. Alla var inte poliser, en del var utredare och en del var polisen som jobbade i tjänsten. tjänst. Det kan väl vara gott och väl så att när man får in ett ärende att det finns någon där inne som kan ta emot det och driva det färdigt, så att säga. Men var hamnar resten av pengarna? att... så här att då drog man in andra utbildningar, för då fanns det inte pengar kvar i utbildningsmedlen inom polisen. Så Då försvann vidareutbildning på ADR och sådana här saker. Det blir för mig väldigt konstigt. Om Man får 100 miljoner för att utbilda och bedriva så säga, kontroll, ökade kontroller på kabotage. 2,6 miljoner används, och sen så kan man då inte driva de andra utbildningarna till slut för att det saknas pengar. Då måste ju de ha landat någon annanstans. Och det var det jag ville höra ju från statsrådet. Vad i namn hände här? För Om vi hade nyttjat alla dessa 100 miljoner fördelade då på fyra år så hade vi kunnat göra mycket mer. Och mina gamla kollegor där ute de, de plockar ju, utifrån det antal de är. Så gör de ju ett kanonjobb. Tänk om vi hade haft några till! Vilket resultat har det blivit? För vad som händer är ju då när de här som är här och kör och inte betalar skatter och avgifter och inte följer regelverket Så tappar ju staten skatteintäkter, och människor blir arbetslösa för någon annan tar jobbet ifrån dem. Så Det är ju dubbel vinst om man så att säga, ökar kontrollerna ser till att få in skatteintäkter för de som utför transporter och att människor arbetar. arbete och på det viset bidrar till våra samhälle. Så jag är lite nyfiken på om statsrådet har koll på var alla dessa pengar på vägen, för de hamnar ju i alla fall inte där det var tänkt att de skulle vara. Tack. Tack Tack för det. Då går ordet till statsrådet Mikael Fru talman! Jag nämnde det i mitt, mitt interpellationssvar att Polismyndigheten i årsredovisningen 2020 ska redovisa det här. Och vi räknar med att de slutredovisar uppdraget senast den 22 februari nästa år. Och det är då vi kommer få sammanställningen, och det är då jag tror den här diskussionen kanske återkommer, när vi ser hur Polismyndigheten eh, redovisar vad de har gjort för de här extra pengarna och det här regeringsuppdraget de fick. Eh, jag har fört flera diskussioner med den nuvarande rikspolischefen om hans inställning i de här frågorna. Det är tydligt att han ser att de här, den här typen av kriminalitet, och brottslighet och kontroller är viktiga. Eh, så att, eh, min bild är att Polismyndigheten idag arbetar aktivt med trafikfrågor. Jag vill nämna några åtgärder. Man har tagit fram en trafikstrategi. Från väldigt låga nivåer har man nu börjat öka kontrollerna på senare tid, vilket är bra. Samtliga poliser nu jobbar ju med andra typer av trafikkontroller. Men det vad, ibland så fick ju trafikpoliserna sköta en del av de vanliga trafikkontrollerna också. Nu är det mer tydligt. att vanliga... Ingripande poliser och annat är ute och gör trafikkontroller av den vanliga trafiken, vilket är positivt för det ökar trafiksäkerheten generellt. Polismyndigheten har också tagit fram flera utbildningspaket, både besiktningspaketet och internationella transporter. Och så där. Många poliser och Berlininspektörer har utbildats i it-systemen och att de fortsätter att utvecklas. Och det där är väl lite intressant. Jag vet inte vad din erfarenhet är om detta. Men den digitala ordningsboten men också kontroll av kör och vilotider när det blir digitalt på ett enklare sätt så underlättas de här kontrollerna och kan göra arbetet mer effektivt över tid Så jag menar att det är en ut Utvecklingsfas man är inne i, Men det är klart det hänger ihop också. Hur ska vi se på den sammanhållna liksom, kontrollverksamheten från flera olika myndigheter? Men Jag vill säga att jag ser fram emot redovisningen från Polismyndigheten. Det här är en prioriterad fråga för regeringen. Vi vill ha ordning och reda på vägarna. både för Trafiksäkerhetsskäl som handlar om nollvisionen, där vi har högt ställda krav i Sverige om att gå vidare och få ner dödligheten på vägarna, men också i de viktiga frågorna att minska brottsligheten och minska svartverksamheten att se till att seriösa aktörer inte blir utkonkurrerade av mindre seriösa aktörer. Och genom att göra detta så ökar vi också den sociala tryggheten på jobbet och för dem. Seriösa företagare som följer regler och som är anställda i företag som försöker göra rätt. Så att det här är en viktig fråga. Men jag ser fram emot att kanske återkomma till den här frågan efter den 22 februari när polismyndigheten slutredovisar sitt uppdrag. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Mm, tack så mycket för ordet, fru Talman. Tack för svaret, statsrådet. Men vad bra, då har vi något att se fram emot här på vår sida. Och diskutera och Det Det har varit väldigt mycket diskussion kring kriminalitet på vägar i den yrkesmässiga trafiken i kammaren idag. Men det är också viktigt att belysa det problem som det seriösa företagen drabbas av och att de kriminella skapar sig förutsättningar och nästla sig in i logistiksystemet i landet och på det viset kunna utföra sina egna transporter med stöldgods. Och man smugglar in vapen, narkotika, sprängmedel kvinnor som då används i, i, i sån här prostitutionsverksamhet. Det här har ju inte varit känt för allmänheten i så stor utsträckning. Man förstår inte hur illa det är hur omfattande det är med den verksamheten. Och det här har ju liksom fått växa till sig på grund av att polisen har inte haft tillräckligt med resurser för att kunna möta det här. Det finns några tappra själar där ute, jätteduktiga tjänstemän. De jobbar stenhårt, och de får alltid napp. De går inte hem en enda arbetsdag utan att de har väskan full med ärenden. De gör ett enastående jobb, och det ska vi vara tacksamma för. Tänk om de kunde få några arbetskamrater till! Vad Tryggheten skulle öka både för chaufförerna och för åkerierna, de som bedriver ett seriöst företagande, och för alla oss andra som då drabbas av annan kriminell verksamhet i samhället. Vi måste göra allt vi kan för att bromsa den här utvecklingen och vända på det. Det är till gagn för hela samhället. Jag passar passa på att önska Stadsrådet en god jul och gott nytt år. Hoppas 2021 blir bättre än 2020. För det har det inte varit någonting att skriva hem om. Jag får väl tacka er på sidan här också. Jag önskar er god jul. Ni har fått ut med väldigt mycket kriminalitet idag. Men så är det ibland. Tack så mycket. Tack för det. Och vi önskar naturligtvis också en god jul till alla. Och då får ordet gå till Stadsrådet Mikael Damberg för ett avslutande inlägg. Varsågod. Tack Fru talman! och Jag ser fram emot ytterligare interpellationsdebatter någonstans i slutet på februari början på mars, kanske, för att diskutera den här viktiga frågan vidare. Och jag vill verkligen avsluta med att säga att jag delar väldigt mycket av Thomas Morells allmänna bild av läget och betydelsen av att jobba med de här frågorna. Jag måste ju säga att det fanns en naivitet. det fanns en... Avregleringsideologi det fanns en liberal tankegång att allting bara skulle lösa sig, både tack vare en del EU-lagstiftning som hamnade för snett Men också att Sverige inte tillämpade alla de möjligheter vi hade. Att reglera den här verksamheten att se till att alla också följer de regler som finns Och Där tror jag att Vi har gjort mycket på, på områden som kanske inte intuitivt ser ut som att det spelar så stor roll för branschen. Men när vi säger att det börjar bli krav på vinterdäck. När vi säger att vi kan klampa När vi säger att, eh, att man jobbar med alkokontroller på ett helt annat sätt och påverkar det branschens funktionssätt. Och det blir mer ordning och reda på vägarna, och det gynnar de seriösa aktörerna. Men Det finns mer att göra här, men vi har ett viktigt jobb att göra fortsatt i Bryssel. Jag tycker vi flyttar fram positionerna där. Eh, vi har ett jobb att göra på hemmaplan, och kontrollverksamheten ska upp. och Det är också bilden av den bild jag får från rikspolischefen. Både att Man nu har börjat öka kontrollerna eh, sedan en tid tillbaka. Men Också att man utbildar och vill anställa fler kontrollanter. Så att Jag tror och hoppas på att vi fortsätter den här diskussionen framöver. Och jag vill verkligen avsluta med att säga att jag hoppas på att 2021 blir ett ljusare år än 2020. För Det är inte bara mörkt ute. Det har också varit ett år präglat av väldigt mycket bekymmer. Så att Förhoppningsvis kan vaccinet lysa upp vår tillvaro lite grann på början av nästa år. också. Så tack ska ni ha, och god jul och gott nytt år om vi inte ses innan! Tackar. tackar för det, och så får man väl hoppas att lucia lyser upp också alla under den kommande helgen. Tack för idag. Då har debatten med anledning av interpellation 79 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, Utökade taxikontroller och interpellation 158 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna, Polisens användning av medel avsedda för kontroll av cabotagetransporter,